Hejsan, Josef Pilot här, Happy Angler Pro Team. Idag kommer ni få se någonting som jag aldrig har provat förut. Det är alltså pelagisk spin. Vi är i Vättern. Jag fiskar med Christian Kesketal. Och det här fisket kräver ju sin man, kan jag säga. Eller kvinna. Det gäller att man har pannben. För det blir många kast utan någon kontakt alls. Man kastar ju på, som vi fiskar då, 8-9 meters djup. Du kastar en jigg, kanske har 15-20 gram skalle på. Och det kan gå långa stunder utan en kontakt. Och då gäller det att man har humöret på topp i båten och att man tror på det här fisket. Men det kan leverera stor fisk. Det som var roligt också var att Christian Kesketal hade fått på sina 6 senaste turer, så han har fått gäddor på över 9 kilo i båten. Måste vara någon slags rekord. Så pressen var ju lite stor nu när jag kände att ska jag bli den första nu på länge som är med när det inte kommer upp en fisk över 9 kilo. Betet som funkar bäst för mig den dagen var då en blåvit Big Mac Rubber Pearl. Och ja, jag tycker jag kan se på filmen här och tänka nu in att vi har kastat i 4 timmar och det gäller att ha fokusering på det man gör. Vättern har klart vatten. Jag räknade inte med att en gädda hugger så nära båten i det här klara vattnet. Kolla på filmen och njut. Skitfiske på er alla där ute. Hälsningar från mig och Christian Kesketal. Man hörde ju det. Sonker, eller Claes, sa ju det. Att målet är att få en fisk i ryggen. Jo, ja, men alltså, för han sa det att... Jävlar, vilken fisk! Den är fin! Håll hårt bara. Ja. Han svalde hela tiden. Ja. Helvete, jag såg taket! Har du på vår filmen? Ja, ja. Ja, härligt. Jag tror jag filmar hela taket och allting. Men det där är nog en... 6-7, va? Ja, men den är fin. Kanske 8. En tjockis. Vilken tyngd det var. Det var det. Det här är det tyngd. Den kan vara en 8. Ja. Det är riktigt tungt. Får du madrassen där bakom mig? Bakom mig. Ja, jag ska lägga ner spön. Kolla! Ja, jag måste bara kolla åt krokarna. Lite längre bak. Så ja, precis. Bra. Jag tror att den väger över 7 i alla fall. Nej, det räcker inte. Gör inte det? 400 gram minus det här. Ja, 9. Jag filmar om när du släpper det. Det här är skitbra att göra så här med. Ja.